Hej, jag hade tänkt att göra dagens sminkning nu. Dagens färg. Din lilla syster, hon sitter här bredvid mig. Ja. Jag hade tänkt att göra den färgen. Nej, jag får inte ta. Jag hade tänkt att göra färgen röd. Ja. För det var det stod i min lista. Då så tar jag först upp som vanligt den H&M. Och så tar jag ja, men då börjar vi. Vi tar beige. Alltså, det syns så dåligt. Oj. Det syns så dåligt här. Vänta. Stänga. Så. Ja, men ni vet att det är beige i alla fall. Och så lägger man så. Och så gör man samma sak på andra. Så. Det syns inte. Det är bra. Sen så tar vi röd. Och det är den. Jag tror att jag ska med här. Den där. Oj, den. Så gör man med den. Och så lägger man på. Alltså på den här kommer den inte synas knappt. Men det får bli som det blir. Ja, så ser det snyggt. Nej, det där stoppar inte in. Vänta, du kan få. Jag har en som är sönder som ni kan få. Vänta. Där. Så. Man lägger 2 lager. Kom ihåg att hantera här uppe med. Så. Sen gör du samma sak på andra läget. Ja. Så. Nej. Så. Det syns inte så mycket som jag sa, men så. Jag måste bara plocka upp den. Så. Sen så tar jag min eyeshadow. Om jag hittar den nu då. Ja, där. Den eyeshadow. Sen så lägger jag den tror jag. Okej, den här. Jag fick ett skrik om oss. Den där kan ta. Så. Sen så tar jag den fast. Som vanligt har den tappat den där. Där. I saken. Jag tycker de borde sitta fast. Alltså de ska inte det egentligen. Jag tycker det. Så. Den här. Så tar jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så. Ja, det blev inte så mycket. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så nu. Och så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Första gången jag gjorde på den där tror jag inte att jag tog det. Sen tar jag mascara.
Mascara. Alltså den här. Så. Eller? Nej, ja, nu vet jag att det är mascara i alla fall. Alltså den här lösningen kastar allting på golvet bara så jag ska plocka upp det. Nej men nu får du ta och sluta. Alltså gud. Oj, jag vill inte komma åt. Vänta, jag får ta bort det. Alltså, det jag inte gillar. Men jag vet inte vilket håll jag gör. Kameran gör så att det blir tvärtom. Så om jag egentligen gör hit så blir det typ dit. Jag hatar det. Så då blir jag lite snurrig. Jag vet inte riktigt. Ja. Sen så tar jag lite så här. Jag ska se 3 lager av Pepsi. Så Fanta. Sen så jag tar. Så tar jag min. Jaha, den slängde du också nu eller? Vänta. Jag ska bara plocka upp. Sen min favorit från H&M. Hon pratar. Ja. Så, och sen så tar jag 3 laget. Bara så det glittrar extra mycket. Alltså hon är så söt. Jag kan visa henne, vänta. Nu är hon inte söt. Hon håller på sådär. Nej, du kastar inte sådär. Och det här. Ändå fan. Jag gav henne den här börsten. Jag tycker hon är skön. Eftersom den är ren för jag inte använder den. Jag ska flytta på dig. Så sen är den här röda sminkningen ut. Så. Och sen så väldigt mycket läppglans. Så. Jag hoppas att ni gillar den. Men då ses vi. Vill ha tips så är det bara att skriva. Hej då! Hjälp alltså. Jag glömde trycka på knappen. Jag bara hej då! Men nu, på riktigt. Hej då!